Det här är en programserie där vi varje vecka synar allt inför veckans riktningsomgång. Det är jag som är Niklas Holmgren. Jag har 20 års erfarenhet som Premier League-kommentator. Jag ska försöka ge mina tankar och tips varje vecka så du får så bra förutsättningar som möjligt för att nå 13 rätt. Lycka till! Hallå där, välkomna till Holmgren kommenterar stryket vecka 51. Det ser ut att kunna bli många ettor även denna vecka. Match 1, Chelsea Sunderland. Jag fortsätter att tro på Chelsea. Etta. Match 2, Everton mot Leicester. Vilken match, skyttekungarna mot varandra. Lukaku mot Vardy. Jag tror det är över nu, Leicester. Etta, match 2. Manchester United, Norwich. Hur fan kall ska det gå för Manchester United? Etta, match 3. Southampton, Tottenham. Tottenham-managern Pochettino på besök hos sin gamla klubb. Vi besöker fansen. Vi är på Tottenham-pubben i gamla Loris och lokaler i Sundbyberg. Ursäkta damer, ursäkta oss, tack. Och här är Mark. Mark, hur blir man en sån galen Tottenham-supporter som du? Ja, man är född med. Mina döttrar, de är födda i Tottenham-familjen. Här är lilla Caroline som är så glad. Southampton, Tottenham på stryktipset. Pochettino tillbaka på St. Mary's. Vad tror du? Jag tror att Pochettino kommer ta 3 poäng. Han kommer dit, han kommer göra sitt jobb. Och jag tror det är för Pochettino framförallt. Det är en stolthet. Alltså de måste vinna just där. Resultatet? 3-1 till Tottenham. 3-1 tippar Mark. 2 alltså. Vi kan väl höra vad folket säger här. Vad tror ni? Ja, jag tror nog Southampton, ja. Jag tror det blir oavgjort. Jag bryr mig inte så mycket om fotboll. Nej. Ah, det blir nog 2 trots allt bland Southampton och Tottenham. Stoke Crystal Palace. Stoke besegrade Manchester City i sin senaste hemmamatch. Det blir 1 även denna vecka på Britannia. Ska vi ta spela? Ska vi ta spela med Stromwich mot Bournemouth? Kom igen nu, Björne. Kom igen nu. Nu kör vi. Jag har inte någon gubbe där uppe. Vad gör du där gubbar? McLean och Morrison. Och titta där! Det är mål! Det är mål! Det är Rondon som gör mål! Björne, du är bra. Ja, det går bra. Det är som det ska gå för lördag. Jag sitter här med Björne som är en diehard West Brom-supporter. Nu kliver ni in som favoriter i den här matchen. Absolut. Jag tycker när man från början av säsongen är det sådana här matcher man ska vinna om man ska komma upp i 40 poäng. Att döma av Björne, att döma av det där. 1 West Bromwich Bournemouth. Bolton Fulham, Bolton sist i the championship. Bara en enda seger så här långt. 9 oavgjorda. Och jag tror att det kan bli oavgjort den här veckan också. Kryss. Och så har vi mötet mellan Brentford och Huddersfield. Londonlaget Brentford vinner 1. Vi har fått sällskap av Henrik som håller på Queens Park Rangers. Ashton Gate, Bristol City mot Queens Park Rangers. Vad tror du, Henrik? 0-0. Jag kan sätta hela julklappsbudgeten på. Är du så säker? Vad bygger du det på? Sen nivåerna kom tillbaka för några månader sedan. Det visade sig på träningsanläggningen så har backarna inte släppt in något. Och så sätter de in en anfall i sista 10. De börjar med några mittfältare på topp, några ytterspringare, så det blir ingen mål framåt henne. Titta där! Vad gör han? Friläge, sparkar bollen i kortlinjen. Så att det finns sånger om att vi inte vinner borta. Ja, men då är det klart. Ja. Det är klart det blir kryss. Han har sett hela julklasspengen på det. 0-0! We are Rangers, the mighty Rangers. We never win away. Burnley-Charlton, given 1 på Turfmore. Ipswich Town, Derby County, 2 klassiska lag. Jag har ju ingen hemlighet att det är Ipswich Town som är mitt lag och Portman Road i arenan. Som 14-åring så tågluffade jag med min pappa mellan jul och nyår för att följa Ipswich Town. Här har vi ju gänget som vann FA-cup-finalen 1978. Det var det här Ipswich-laget som jag en gång blev förälskad i. Terry Butcher, Johnny Walk,
Bobby Robson som manager. Those were the days. Jag tror ändå det blir etta seger hemma mot Norrby. Tvåfaldiga Europacupmästarna Nottingham Forest hemma mot Milton Keynes. Etta. Match 13. Rotherham Hull. Gamla, ruffliga, buffliga Rotherham klarar kryss i match 13. Grundraden är satt att tänka på. Tony Pulis West Bromwich Albion är det laget som hållit nollan flest gånger under kalenderåret 2015 i Premier League. 15 nollor. Louis van Gaals Manchester United har 5 raka utan seger. 7 oavgjorda på de 12 senaste matcherna. Och Stoke City har bara 1 nederlag på de 8 senaste matcherna. Och vinster mot lag som Chelsea, Southampton och Manchester City. Lycka till. Hej hej. Niklas. We are Rangers, the mighty Rangers. We never win away.